Hej! Jag tänkte göra en liten video där jag presenterar hur man kan göra en presentation till ett företag eller till en föreläsning eller whatever. Och hur jag arbetar med de olika verktygen för att göra det. Kan detta vara användbart för er? Så följ med. Jag har börjat använda mig av en hemsida som heter gamma.app och med den här kan man göra en väldigt snabb presentation. Jag var nyligen på en skola och pratade lite om att föreläsa inför dem och nu så tänker jag då lägga upp föreläsning och kanske en workshop om de är sugna på det också. Så jag kombinerar lite ChatGPT med det här PowerPoint-presentationsverktyget. Så sättet man gör, öppna ChatGPT. Jag var nyligen på en skola och pratade om en föreläsning. Om att visa dem hur de i sin vardag kan använda sig av AI och LLMs för att kanske effektivisera eller tillmötesgå sina elever eller kollegor på olika sätt. Jag ska göra en presentation om för dem och jag vill visa de olika verktyg som de kan använda inom närtid men också ge dem en vision om vad som kommer hända i framtiden och hur detta i allra högsta grad kan tänkas komma påverka deras utbildning och hur man kan eller om man kan förbereda sig på detta. Givet. Okej. Så vi kan börja med detta som en prompt. Så jag sparar denna faktiskt här. Vi kan skicka iväg den. Ge mig ett förslag på ett upplägg. Många felstavningar, men det får vara så. Så ett förslag här skulle kunna vara presentera mig själv lite grann. Presentera lite vad AI och LLMs är för någonting. Målet måste definiera. Verktyget AI-administration som ett pedagogiskt verktyg. Perplexity, Int, Kahoot har ju AI inbyggt i sig nu för tiden också. Stöd för eleverna, vision. Det här är en bra start. Skolan som jag var och hade möte med heter Grit Academy. Och jag vill att du söker upp denna skolan, hittar information om deras vision och hur de arbetar och sedan omarbetar upplägget så det är anpassat till deras organisation. Och det är viktigt här att vi har Grit Academy. Och det är faktiskt också viktigt om vi kan. Så kan vi faktiskt, det är nog inte rätt sida, här, då har de en webbsite där. Så då kan vi ta denna länken, så lägger vi in den här, så säger vi använd hemsidan. Okej, okay. Så nu så ska vi se, verkar som att den går in på hemsidan och hittar mer information. Och nu bygger den om här. Målet är att visa. Så den går igenom texten här, omarbetar och förbättrar givet deras vision. Och den väver liksom in lite av det språket som skulle kunna passa just deras organisation. Utmaningar, diskutera praktiska exempel. Så jag gillar den här. Det är en väldigt, väldigt bra start. Så jag markerar allt det här. Sen så går jag till min gamla hemsida och skapar en ny presentation. Och jag kommer att... Jag tror jag faktiskt använder bara den här rakt av. Och sen så gör vi så här. Och sen... Här bröts den av. Så här får vi faktiskt bygga upp den manuellt. Så vi går tillbaka ett steg. Och sen så tar vi paste in. Så då kör vi, då får vi köra detta i stycken nu. Så vi kör det första stycket här. Så. Sen så fortsätter vi. Och sen tar vi
card by card. Ja. Så addar vi ett nytt card här. Så tar vi nästa. Och sen så addar vi ett nytt card. Där missade jag en, så vi går upp hit. Så där. Sen card 3 kanske ska handla om visionen. Sen så addar vi ett nytt card för 4:an. Och sen så addar vi ett nytt card för 5:an. Och sen gör vi detsamma för den sista. Jag tror inte workshopen kommer med, men det här är en bra start. 6 cards, freeform, amount of text per card, brief, detailed, medium, write for studenter. Vi testar. Så nu så genereras denna. Här kan vi nu välja vilken stil. Jag gillar egentligen den här. Jag gillar denna. Man kan välja lite olika färger och sånt. De här ser rätt lika ut i dagsläget, men jag tror det kommer förbättras så att de kommer bli relativt unika och olika stilar. Och nu så skapas presentationen baserat på detta. Och bilderna som skapas här är också AI-genererade bilder, och de kan man anpassa. Man kan säga att man ska gå ut på hemsidan och hitta ta bilder ifrån dem. Så om vi går upp hit så tittar vi. Det här är väldigt future-tekniskt i framtiden. Det kanske inte riktigt är det jag är ute efter. Så då kan jag faktiskt ta den här bilden som är på första sidan. Dubbelklicka på den och så ser vi prompten. Så den här skulle jag kunna ändra. Eller så tror jag till och med att vi skulle kunna säga här med denna. Prompten kanske är... Ingen aning, det har jag faktiskt inte testat. Se om den kan hämta bilder. Skapa den skolan, det är inte det vi är ute efter. Vi kan titta på web image search kan vi ta, och så tar vi deras hemsida här. Så då går den in och hittar, så vi kan säga, där har vi Grit Academy, och då kommer det kanske upp lite annat. Vi kan ta deras ikon där, deras logga. Så. Och sen så vill vi att den ska passa, till exempel så. I vilket fall som helst, sen så vill jag kanske ta bort den här. Och vi kan ju titta, hur skulle detta bli om jag presenterar detta? Så AI-utbildningen, en spännande resa. Välkommen till en inspirerande presentation om AI-utbildning. Jag är en passionerad teknikentusiast med djup erfarenhet inom AI-tillämpningar i undervisningen. Idag ska vi utforska hur AI och Large Language Models kan revolutionera lärandet. Vi kommer se konkreta exempel och diskutera framtidsvisioner, allt i linje med Grit Academies filosofi. Och vi kan titta på nästa bild. Så... vad finns det för utmaningar i närtid? Den kan hjälpa med administration, interaktivt lärande. Här kanske jag skulle vilja specificera lite mer exakt hur jag arbetar. Så då kanske jag tar den här texten, går till ChatGPT och sen så berättar jag lite att jag arbetar ju väldigt mycket med AI, och ibland så låter jag eleverna få ställa frågor till mig. Och sedan försöker jag svara dem, men jag kanske inte har det fulländade svaret, eller jag är lite osäker. Då kan jag använda AI som en andrahandsperson som jag kan använda och också ge en vinkel. Så till exempel om en elev frågar mig, vad är den här funktionen? Då kanske jag säger, den här funktionen är en funktion som lägger ihop två tal. Och sedan så kan jag säga till eleven, fast jag är inte 100. Låt oss fråga AI också. Och då så kan AI ge oss en andra åsikt, och så kan vi på så sätt se att ja, den tyckte också det. Och då är det liksom som att vi båda två tycker samma, och då är det förmodligen viss sanning i det. Det är ett sätt man skulle kunna använda AI på i undervisningen. Ett annat sätt att använda AI på i undervisningen som har funkat väldigt bra, det är att låta en uppgift
omarbetas till elevens intresseområden. Låt oss säga att vi har en elev som är väldigt intresserad av fotboll, men inte så himla intresserad av programmering. Då kan vi be AI:n att skriva om uppgiften som en fotbollsuppgift med spelare från elevens favoritlag. Helt plötsligt blir den tråkiga uppgiften lite mer intressant. Och så ska vi se om. Kan du summera denna text? Vi kommer behöva den på en av våra slides. Det blir det på kort presentation. Nu går den faktiskt igenom allting och nu så hittar denna varför någonstans det här skulle kunna vävas in. Vi ska se vad den väver in det. Frågor och diskussioner. Avslutning. Inspirerande. Och så säger den, jag har uppdaterat upplägget med två nya sätt att använda AI i undervisningen. Andra hands åsikt. Okej, så den har lagt in det här. Vi kan kolla den här texten. Där. Använd AI som en andrahandsåsikt när eleven ställer frågor, precis. Och sen ska vi se, och att anpassa den till intresseområden. Så kan vi se, har den lagt in det? Och det har den också anpassat uppgiften. Och detta kom här, dagens utmaningar. Det kanske jag inte hade velat ha där, men jag gillar de här två punkterna. Så jag tar dem, går in till min sån här presentation, avbryter denna, trycker på det interaktiva lärandet och sen så kanske jag inte vill göra de här istället utan jag skulle hellre vilja använda den som andra åsikt. Så där, nu presenterar jag. Och här så kanske jag vill ändra den här bilden så att denna är mer a teacher helping a student understanding technology together. Man kan också använda olika typer av bildmodeller, men vi kör på denna. Vi kan också enhance prompten så den blir lite mer en illustrator, så det blir tecknat. Och tecknat, det behöver inte vara fotorealistiskt, så den kommer vi säkert kunna använda. Den kanske inte passar stilen just nu, men vi kan ju omarbeta den. Nej, jag gillar inte den alls. Så vi tar. Men vi fick fler förslag här. Och här har vi lite olika, här har vi några i möten. Jag gillar inte den tecknade stilen. Ja, vi kan väl ta denna. Sen så kommer det lite framtiden med lite datorskärmar med mystiska färger och här pratar de alla tillsammans. Säkert lite konstiga fingrar där, mycket konstiga ansikten. Men det här kan man också omarbeta och man kan alltid ändra det och ta en verklig bild. Vi kan titta här, visionär AI som katalysator, gränslösa möjligheter och visst finns det mycket man skulle kunna, just det, man gör så här. Visst finns det mycket man skulle kunna arbeta om här. Nu har jag spelat in den här videon i 13 minuter och samtidigt har jag också förklarat hur jag använder både ChatGPT, omarbetar, pratar in och väver ihop med en färdig presentation. Och den här presentationen, den skulle jag säga är ett utkast. Och skulle skolan vara intresserad av att jag föreläser för dem så hade jag ju vidarearbetat den. Men jag tror redan utkastet ger en viss form av sån här känsla. Jag tänkte att jag skulle spela in den igår, men så var det en stor tågtrafikförhindelse på 4 timmar innan jag kom hem. Och jag hade egentligen kunnat göra det ändå, men det orkade jag inte riktigt. Så nu gjorde jag den här och hastigheten som detta går med. Är det någon annan som vill att jag ska föreläsa eller tycker det jag säger är intressant så har jag startat en litet eget företag och ibland så kanske jag har luckor som kan passa er. Tack så mycket för att ni lyssnade. Detta är hur man skapar en PowerPoint-presentation med hjälp av AI-verktyg och också hur den hjälper. Vissa verktyg hjälper en att formulera och andra hjälper en att bygga. Tack så mycket för mig och ha en bra dag.